Tjenare, gammelmormor och alla ni andra som har hittat hit. Fått lite paket idag. Häromdagen. Nu ska vi se. Häromdagen, vi hämtade ju inte just. Ja, men jag fick det. Vad fan då? Men det var ju roligt. Jag lämtar mini-niven där inne. Ja. Mini-niven! Jag kan inte, det gör ont i ryggen. Jag har svårt att röra mig. Idag är det kaos i ryggen. Jag löste sig med hemmanycklar. Bara med min rygg och... Han är också tjänare. En väska. Det är som en Balta dataväska. Skojar du? Okej. Ja, den var ju fet. Ja. Jag köpte den här. Nu. En enkel DJ-kontroll. Jag har kollat på massa reviews på nätet. De tycker att det här är en nybörjarkontroll. När man ska börja lära sig DJ-a. Men alltså jag tycker lite annorlunda. Jag ser det som en... De samma grejer som... Ja, de som kostar lite mer. Plus att den är jävligt portabel. Sånt gillar jag. Sätta upp grejer vart som helst. Jag har sagt hela tiden. Så... Smidighet. Bra finesser. Och mer kan man begära. Man får inte bli störd när man giggar. För då lägger ner. Köpa en annan och gigga på. Det luktar nytt, vet ni. Sitter jag och gör reklam för Nintendo. Oj. Fan vad liten den var. Det är liten, smidig och... Nu ska man väl sitta upp i kantas lite med den här sen. Ja, den är ju... Nu ska ni ju förstå för den. Ja. Vad jävlar. Ja. Jag får det fint så länge så sitter jag och touchar lite på den här. Kommer väl nyare grejer så småningom. Har det fint allihopa. Show flight.